morgon och varmt välkommen till en ny dag i Hötorgshallen, mitt kök, Stockholm. Jag finner mig i en saluhall och jag älskar verkligen saluhallar. Får otroligt mycket inspiration av alla goda råvaror man kan hitta här. Idag har jag köpt fläskkarré och kommer göra något gott med det. Nu är jag kika. Något gott blir närmare bestämt ett mos på pumpa, blomkål och gul lök. Men först tänker jag sätta igång och steka fläskkarrén i mycket god timjan. En bit fläskkarré innehåller ju rätt mycket fett som ni ser. Det är ganska insprängt och lite stora partier med just fett. Men det gör ju biten så himla god och saftig, så var inte rädd för det tycker jag. Utan stek på biten och så behåll fettet. Det ger en jättegod smak. Nu steker jag köttet med timjan och jag har valt en timjan som heter backtimjan. Den är lite grövre som ser här. Man kan köpa såna här krukor i affären, men de är lite vekare i skälken. De här smakar mer och passar jättebra att steka med. Så jag kommer att förstärka den här timjansmaken genom att ge lite hackad timjan i pumpamoset. Salt och peppar. Det är en ganska tjock bit. Jag kommer låta den här steka klart i pannan. Så jag lägger ett papper på och så får den ligga kvar i pannan med värme. Medan jag går på pumpamoset. Gul lök. Blomkål. Då sätter jag igång och fräser detta i olja. Nu har jag hackat ner det i små bitar. Det ska bli mos, så att storleken spelar ingen roll. Jag har fått en rejäl bit pumpa. Den här sorten kallas för muskat och det finns ju en uppsjö av olika sorters pumpa. Jag tycker pumpa har fått en liten revival. Det är rätt poppis med pumpa igen och bara affär när jag handlar nu kunde jag välja mellan 5 olika sorter. Jag valde denna. Den här ska vara lite söt och jag vill just ha lite sötma till den här rätten. Så, vi pressar på här så jag slänger ner pumpabitarna. Jag tar och tillsätter lite vatten i det här. Sen får man också sköta det sig själv här. Jag mosar på här. Det är klart så det går ganska lätt sönder. Det som återstår nu är att blanda balsamicovinäger med lite olja. Och sen ska jag även smaka upp det här moset med lite råsocker så att den här pumpasmaken framhävs lite grann. Fattas lite salt, bra med socker, men lite mer salt för. Ta bara blanda ner lite balsamico i här. Sådär. Innan jag är klar för idag så skulle jag vilja se vad folk i hallen tycker om den här rätten. Så jag tänkte skära ner några bitar och få dem att smaka. Hej. Hejsan. Hej. Vill du smaka på vad jag har lagat idag? Ja, varför inte? Åh, vad gott. Tack. Det här är fläskkarré och sen så är det ett mos på pumpa och blomkål och massa timjan. Åh, det låter jättegott. Prata lugnt, du kan. Är det gott? Mm. Det var lite syrligt och gott. Ja, för det är en liten balsamico-dressing på även. Aha, det är där som känns. Ja, det var inte dumt. Äter mycket pumpa? Jag brukar få en pumpa av svärfar varje höst. Ja. Ja, vad spännande. Vi brukar pumpasoppa på det. Pumpasoppa? Ja, men det var gott. Du är godkänt? Ja, absolut. Ja, härligt. Ja, tack så mycket. Tack för. Tack. Hejdå. Fläskkarrén med pumpamoset fick mer än godkänt. Jag har en kvar, den tänker jag äta själv. Det var allt från mig här från Hötorgshallen. Men mitt kök ser ni igen imorgon. Ha en jättehärlig dag. Hej då!